Och i spindelgången har vi nu Alexander Melby, 37 år från Bjuv. Han har problem, Mårten. Ja, han har inget fäste alls här. Alexander tillhör de tyngre då. Han väger över 90 pannor. Nej, men det kan gå långsamt också bara man tar sig igenom. Och det verkar han ju faktiskt göra. Ja, heja klacken här. Ja, det där var två stycken söner som hejade på han. Ja. Rasmus och Kasper, 12 och 13. Han är förbi. Snyggt jobbat. Alexander kör mycket styrketräning, vet jag. Han älskar att välta däck. Ja, så vi får hoppas att han inte välter väggen när han springer in i den här. Nej, han är en halv meter ifrån. Ja, det är långt ifrån. Han drog på sig väldigt mycket mjölksyra i spindelgången. Sen man lyckas pusta lite grann. Han har två försök kvar. Det är drygt 4 meter rakt upp. Full attack nu. Full attack. Här kommer försök 2. Nej. Det känns inte ens nära. Kom igen nu, Alexander. Dina grabbar vill ha upp dig. Vi vill ha upp dig. Stålmannen från Bjuv. Allt som går nu. Sista försöket. Kom igen. Ja! Han segar sig upp. Han slår till i 11:e timmen och han slår nästan sönder knappen. Det är en glädje. Bra pappa, skriker söderna. Och det får vi skrika också. Ja, fantastiskt. Han var väldigt tungfotad där i spindelgången och det gick väldigt trögt. Men han klarar sig. Sen kom han upp och är vidare till semifinal. Tredje försöket. Det var riktigt skönt att stå där inför sista försöket. För jag själv känner mig slut i kroppen. Men att höra någon där ute och bara skrika på en, alltså det ger sån extra energi. Så då är det bara, jag har kraft, jag ska upp.